Jag skulle vilja säga så här, att när ni pratar om Lidingös särart så har vi olika bilder av vår särart, vad Lidingö står för. Villabebyggelse, gamla Lidingö villastad. Då skulle jag vilja rekommendera er att göra ett besök på Nya Dalenum. Där är byggnaderna så nära så att man får en association till Neapel. Snart hänger man tvättlinorna med. Jo, när man tar tyst inte där. Men det är så tätt, så tätt. Så är det så det ska bli, nya smala Dalenum, där man kroppar ihop tätt. Det blir inte kul i Lidingö. Bo Widerström, en känd debattör från Lidingösidan, också en anläggningsingenjör som vet vad det stora projekt kostar. Varsågod. Jag har reagerat väldigt starkt emot att man att försöka marknadsföra den här enorma utbyggnaden då av centrum Torsvik och trycka in 900 till 1000 nya lägenheter, plus att man då ska fördubbla antalet handelsytor. Det marknadsför då Paul Lindqvist och majoriteten, inklusive Anna Hadenius som är stadsbyggnadschef, som att man då ska man uppnå en småskalig bebyggelse. Ja, precis. Mm. En småskalig bebyggelse, sug på det. Finns inget. Mm. Vad tycker politikerna om det uttalandet att vi kommer att få en småskalig bebyggelse när vi ska trycka in det här antal lägenheter och fördubbla antalet handelsytor? Det ska vara intressant att veta. Tack. Vi reserverar så här, att bygga ett centrum utan att ha bostäder i centrum, det ger en kvälls- och nattyta som ingen vill ha. Vi får tomma centrum där vi ungdomarna kan samlas eller där vi kan riskera att det händer saker som vi inte vill ska hända. Bygger man centrum idag så måste man bygga med bostäder. Och i de förslag som finns i planprogrammet så framgår det att alla service- och handelsytor, de finns i bottenplanen och sen finns det bostäder uppe på. Utifrån din fråga, hur man får ihop det, så handlar det om hur man planerar. Får kommentera det. Till och med Hans Berge, som ju är en blivande stark, eller som jag har fått mest röster i Moderaterna, han har ju protesterat starkt på Lidingösidan mot den här enorma utbyggnaden. Så det verkar ju som att Moderaterna kör över Hans Berge, som ju är väl den som rimligen borde ta över ledningen inom Moderaterna. Hans Berge har mycket riktigt protesterat och han är också vår starka man inför valet. Det är ingen tvekan om det. Men det som han har uttryckt handlar om ett antal fastigheter som han har synpunkter på. Men det jag reagerar emot är att man marknadsför 900 till 1000 nya lägenheter plus fördubblat antal handelsytor. Som att då kommer vi nå en småskalig bebyggelse i Lidingöcentret. Svara på frågan, hur i hela friden kan ni stå bakom ett sånt vansinnigt uttalat? Att då kommer vi få en småskalig bebyggelse. Frågan är relevant alltså. Om frågan ställdes till mig på nytt, så är det mycket väl beskrivet i det här programmet. Du är ordförande i partiet och måste ha en åsikt om vad han säger. Han säger att man ägnar sig åt falsk marknadsföring. Nej, det gör man inte. Det är det man gör. Han har gör man inte. Det. Man har ju läst alla grejerna, så då säger ju så. Inga grönområden ska tas i anspråk. Då det gäller grönområden så har vi diskuterat det förut, men det blir fler grönområden över i det här förslaget än vad det är idag. Det och det beror på att man bygger. Det är fel. Nej, vi måste väl lita på det material som vi jobbar med. Vi tar inte hit om inte vi tror att vi har rätt naturligtvis. Ja, men jag är inte här för att ifrågasätta vad tjänstemännen har jobbat fram för förslaget. Lyssna! Men vad Sverige protesterar i, varför kan man inte hänsyn till honom? Det finns ett antal synpunkter som han har som kommer beaktas och diskuteras framåt i vårt fortsatta arbete inom partiet. Det är riktigt. Men ni kommer att köra över. Det här beslutet som handlar om planprogrammet, det är inte bindande för någonting. Fatta ett beslut som inte är bindande, vad innebär det beslutet då? Utifrån plan- och bygglagen så framgår det att gör man i detaljplanerna avsteg ifrån planprogrammet
så är det fullt tillåtet. Det är bara att det ska motiveras. Så lyder texten i plan- och bygglagen. Så vet vi ju inte vad ni röstar om. Jo, vi tar beslut om ett underlag för detaljplaner. Det här är ett underlag för kommande detaljplaner. Det här är mycket, mycket starkt vägledande. Fattar vi det här beslutet den 16 juni, då är vi på gång för att bygga 950-1000 lägenheter. Inte att det ska byggas, utan hur det tänker byggas. Jag menar, det finns för det första fler centra på Lidingö. Och ska bebyggelsen, en ny bebyggelse, vara optimal för Lidingös miljö och karaktär för gamla och nya Lidingöbor? Eller bara beakta affärsidkarnas i centrum antaganden och förväntningar? Det andra är ett otäckt litet ord som har blivit väldigt populärt, och det heter förtätning. Förtätning betyder att någonting är väldigt trångt. Och det betyder att man knör ihop bebyggelsen så att den blir instängd och otrivsam, och därmed så öppnar det vägen för, ja, otrivsamhet gör att man mår inte bra och det blir sociala problem. Titta på norra Djurgårdsstaden. Där har ni en bebyggelse som ligger i vacker natur och där de flestas utsikt är rakt in i grannarnas privatliv. Det är inte så att vi inte vill att det ska komma fler folk och människor och bo på Lidingö. Utan vi vill att bebyggelsen ska vara optimal för alla som bor här. Alltså ingen förtätning. Och det finns flera centra. Tack. Bra. Jag tycker det är bedrövligt att ni inte har en känsla för att den här regionen behöver mera bostäder. Jag heter Henrik Åkermark. Jag har med intresse lyssnat på det här, och det är uppenbart så att det här är väldigt mycket en fråga om något i min backyard. Jag har föreslagit och håller på att Lidingö utvecklas organiskt och har gjort det på senare år. Vad vi sätter oss emot, det är en sån där väldigt kraftig expansion som man har på ett litet område. Jag tror att detta dödar Lidingös särart, och det vill inte vi göra, för vi gillar staden så mycket. Anders Wendberg här. Jag vill kommentera ett par grejer, framförallt på den här Not in my backyard-kommentaren vi hade tidigare och på den artikeln som kom i Aftonbladet för någon vecka sedan. Bara en fakta, det finns en sida som heter SCB, Statistiska centralbyrån. Där kan man gå in och plocka ut befolkningsstatistik. I fjol, 2013, flyttade 689 personer till Lidingö. Om man delar det med befolkning så är det 1,56% av befolkningen. Det var placerar Lidingö på nummer tredje plats av 26 kommuner i Stockholm när det gäller inflyttning. Även när det gäller utlandsfödda så placerar vi över hälften. Så vi har en inflyttning, vi har ett byggande, det pågår ett byggande. Lidingö utvecklas organiskt, och jag tror att Lidingöborna är nöjda och glada med det, att det fortsätter att utvecklas organiskt. När det gäller centrum, det har jag sagt många gånger tidigare, jag tycker att centrum ska utvecklas, men att 1000 lägenheter är på tok för mycket. Jag tycker det är hemskt trist att om man allt annat än 1000, allt mindre än 900 kallas för not in your backyard-syndrom. Det är väldigt tråkigt när den attityden finns. Och säger man att 1000 är för mycket, så är man direkt not in your backyard-person. Låt istället utgå från hur ska vi göra det här trevligt. Överdäckningen Torsvik, varför kommer inte den i första rundan? För det är det folk vill ha. Utgå från vad som är bra för Lidingö och för de som bor här. Sen om det blir 500 eller 200 eller 700 lägenheter, det tror jag löser sig. Och jag tror faktiskt att kalkylen går ihop även om det blir betydligt mindre än 1000. Att överdäckningen ligger i slutfasen, det är helt enkelt för att kommunen ska slippa låna pengar för att sköta bygget. Då hinner man från försålda byggrätter få in pengar som man kan betala kontant bygget utav överdäckningen. Det är det. De har inte hade försnillat skattebetalarens pengar i den kantarellen och slumpat bort marken till den här bostadsrättsföreningen, så hade ni haft de där pengarna till överdäckningen redan nu. Jag
just det här att Lidingö utvecklas i sin egen takt, det har det gjort under alla år. Det är det som blir trevligt. Och sen det här att inte ta ansvar, jag tycker det är direkt oförskämt när vi vet att vi har byggt Dalenum, vi har byggt Gåshaga. Vi är Sveriges femte mest tättbefolkade kommun. Vad begär man av oss? Man är alltid ute efter Lidingö för man tror att det är rikt och det, alla bor i villor. Så är inte verkligheten och vi tar ansvar för våra väljare i vårt parti. Hörrni, varmt tack framförallt först och främst till våra politiker som har kommit hit. Jättestarkt att vi har kommit och ger så pass ljudliga svar som ändå har givits. Och sen vill jag tacka er som har kommit hit, Lidingöbor också. Och det visar att vi har en livaktig demokrati och det är bra att, man, att åsikterna skärs, att man kan vädra dem. För att då kan man hitta lösningar på en del problem och ibland kan man redan komma överens alltså. Tack så mycket för att jag har kommit hit och tack till er alla.